Hur hade det sett ut ifall att aliens hade invaderat Blue Cayman A? Det ska vi ta reda på idag. Och Kiyuni, vi ska alltså ta och göra en värld som liksom ska se ut som att aliens har invaderat hela Blue Cayman. Men då börjar vi i alla fall med en sån här himmel som heter Alien Red. Så tar vi bort fontänen och så ska vi typ ta och stoppa ut en alien-staty. Tror att det får bli en sån här, eller jag vet inte ifall att den här kommer röra på sig sen. Det ser ut som det är för att det är någon health bar, så kan man ta kanske en annan, typ den här kanske. Ja, vi får se. Vi kan ta och skala upp den, hörni. Så ska vi sen ta och prova liksom och spana in vår karaktär och se så att den inte rör sig. Okej, nu är vi inne. Rör den sig? Den rör inte sig, så det är positivt. Nu tar vi fram ett UFO. Jag tror jag vill köra med det här. Det här ser väldigt bra ut, tycker jag. Och så ska vi ta och köra flera sådana här helt enkelt och stoppa dem på lite olika ställen i himlen. Den kan vi köra där. Och så kör vi sen en annan. Kör vi lite längre här. Eller vi kanske kan köra någon annan version också. Precis, den här kan vi köra. Och den här är ju större också, så det blir ju perfekt. Vi stoppar den. Ja, men den får väl bli där, tror jag. Där, för att alltså, jag vill ha de som är större lite längre ut, för att de skapar ju sina stora skuggor. Kan vi ta och kopiera och köra in till där typ så. UFO-spanner, jag vill gärna ha någon sån här då, så att vi kan sätta oss i dem. Så där, då får vi se ifall att de fungerar, för att vi behöver inte ha, okej, alla UFO:n har ramlat ner. Det här är inte bra. Jag tror vi måste ankra dem då. Precis, vi måste ankra dem. Jag tror vi kan behöva ankra den här också. Och så, för att nu när vi ändå är här så kan vi ta och spana med alien NPC. Så jag ska se vilken som fungerar, och ifall att båda fungerar så kan vi köra med båda två. Så får vi sen ta och prova UFO:na sen. För att det är ju liksom en alien-invasion, så då behövs det ju såklart vara aliens här nere. Spännande, det är en som man kan prata med. Var hälsad jordling, jag kommer med fred. Ja, men det är ju känt, men det ser inte ut som det. Ser väldigt liksom ut som att ni har tagit över det där Prokeven. Okej, så vi kan säga hej då, vi kan typ förolämpa honom och vi kan säga så här: seriöst, aliens existerar, jag tycker vi säger det. Han säger att jag är patetisk. Okej, men då kan vi köra några sådana här, för de här var ganska roliga tycker jag. Han stoppade dem på lite olika ställen för att jag gillade liksom att man kunde prata med dem. Kopierar vi den och stoppar det här borta, så ska vi nu ha liksom massvis med sådana gröna som faktiskt kan gå runt. Jag tänker att vi kör många i stan, och så kör vi liksom ändå ganska många utanför stan också. Det ska vara extremt många. Jag undrar ifall att de här hörni kommer kunna använda UFO:na som jag stoppade ut. Men så för den hit. Nu blir det att lite mer åt det här hållet också, på höger sida av staden. Och sen några här också. Så det liksom, det spelar inte jättestor roll liksom. Alltså, vi behöver liksom inte stoppa överallt, för att de kommer antagligen gå runt och gå till flera olika random platser. Vad skulle hända om vi tar en sån här och gör han jättestor, kommer liksom gå runt en jättestor alien då? Vi kan ju prova, och så stoppar vi han då lite närmare vart vi spanar upp, eller så typ i centrum. Och men så där, nu får vi se ifall att den går runt eller ifall att den inte går runt, för att vissa sådana saker som man skalar upp liksom försvinner, och den verkar inte försvinna. Alltså det är så, oh my god, okay, den är kvar, hörni. Vad gör de? Den liksom hoppar upp jättehögt i luften. Gör de andra också så? Nej, alltså de hoppar ju, men de går ju runt också. Och de hoppar inte jättehögt upp. Oh my god, okej, vänta. Vad händer om vi typ står här när han landar? Oh my god, boom. Ja, vänta. Oh, han satte ju sig. Och vi kan köra den här, hörni. Coolt, jag vet inte om vi kan åka upp dock. Vi verkar inte kunna köra upp på någonting. Vad händer om vi klickar på ettan då? Oj, okej, då släppte vi. Okej. Nej. Stanna. Den kommer slå. Yes! Tack så mycket, bron, att du var där. Du stoppade UFO:t så att jag kan hoppa upp på det igen. Nu kan vi inte köra det, tror jag. Jag tror det gick sönder nu faktiskt. Nu då ska vi ta och ändra taken och sånt på byggnaderna, tycker jag. För att det är ju trots allt en alien-invasion, och de ska liksom ta över hela Blue Cayman. Så då ska vi göra liksom allting till alien-färger här. Då ändrar vi till... Så, jo, den där färgen blev bäst, tror jag. Även här då. Ändra det till grön, och även den där. Oh, nu har skolan blivit alienifierad, eller vad man ska kalla det. Nu hoppar vi över till sjukhuset. Nu är vi två hustak gröna, men finns det någon mer färger som vi kan stoppa på hustaken som förknippas med aliens? Jag kommer bara tänka på den här. Den här är ju lila. Kanske skulle passa med lila tak. Vi kan prova. Jag vet inte vilken. Hot pink, fast det är ju rosa. Så magneta blir det väl då. Får vi med att det här taket är lite
lite svår. Oj, vad i hela hände där? Okej, men jag får med att det här huvudsaket är lite svårare för att det är lite mer så här, delar i varandra. Så, och den där var redan lila, ja. Ja, nu har vi ett lila tak. Yes, det blir jättesnyggt liksom att köra lila och grön. Om vi kommer tillbaka till att färga huvudsaken sen. Jag såg, så jag skrev in alienhus i menyn här och fick fram typ exempelvis det här, vilket är en alien träkoja. Jag vet inte hur liksom det ska förknippas med aliens, eller alltså visst liksom, det finns ju knappast något sånt här på jorden liksom. Och sen någon här också, för att alltså jag vill helt ärligt inte ha jättemånga sådana här. Då går vi nu tillbaka till att färga hustaken. Då blir väl det här hustaken nu att färga. Då gör vi så, och grön, precis, det är väl lätt att färga. Och sen färger den här till, jag vill nog färga den här till lila faktiskt, och även den här då till lila, så att det matchar. Nu har vi det här hustaket, och då blir det grön på det kanske, och grön på det här också vill jag nog ha. Yes, så. Och sen blir det här som är lite som är allt och allo liksom. Det är ju de här butikerna. Och det är ganska mycket grönt här, så då får det här hustaket bli lila då. Lila och nej, nu får jag fel sak. Ja. Det här hustaket blir det så. Jag hittade en sak som heter Alien Bil. Jag vet, alltså det här är typ det konstigaste jag någonsin sett. Det ser ut som en sån här, ja, men vad heter det liksom, som man kör där en åker med. Vi stoppar ut den där så att den inte kör över någon alien, så kan vi prova att gå in och se en som man kan köra den här. Tror den borde gå för att den har scripts i sig, så det brukar oftast fungera. Och om vi sätter oss här och, oh, vilken åker nu, oh, vänta, vad, oh, what? Vad i hela händer? Så att alltså den liksom exploderar bort alla aliens. Jag har en till alienbil. Den här ser jättekonstigt ut. Varning, alien invasion. Så när man kom in till Brew Cave så ska vi ha såna här skyltar överallt. Så duplicerar vi den, för jag tänkte först stoppa den här inne, men det skulle inte make jättestor sens. Och sen får vi också stoppa ut en sån här skylt typ här, va? Och sen tror jag vi har typ två skyltar till att stoppa ut. En skylt här, och den får då bli här, vi stoppar den så, och så roterar vi den så. Hur är det här? Jättenice alltså. Vi gör dem lite större typ så. Oh my god, alltså om äggen här är så här stora, då blir det antagligen fler sådana här jättegigantiska aliens. Oh, vi har en annan himmel där också. Det är likadan himmel fast lila. Så, vänta, Star Wars Alien Morphs också. Då spanar vi in här nu. Jag ska se ifall att de här morphsen fungerar. Det ser inte ut som att de kommer fungera, men vi kan ju prova allt det. Nej, de verkar inte fungera. Det är typ som att vissa fungerar lite bara. Just det, vi hade ju de här bilarna också. De här måste vi prova. Sen kan vi inte, jag tror inte vi kan, vänta, ett drive. Åh, vänta, taket håller typ på lossna. Så liksom allt går bara sen. Va? Det finns en till sak som jag vill prova. Jag vill prova att åka upp till UFO:t här och se om man kan köra den. Jag kan stå här faktiskt. Och där ser vi alien hopp också. Tack så mycket hörni för att ni tittat på dagens video. Glöm inte bort att gilla videon, kommentera, prenumerera. Allt stämmer inte med det, så säger jag hejdå. Wow.